Hej hej! Nu är det dags för ännu ett fotoäventyr. I den här videon får ni följa med mig till mitt favoritställe här i Hälsingland. Jag har varit här fler gånger än jag kan komma ihåg. Jag har varit här under vår, sommar, höst och vinter. Det har varit minus 15 grader kallt och ända upp till 30 grader plus. Det har varit snöstorm och det har varit åskväder och alla tänkbara väderomständigheter. Det händer alltid något spännande här. Och vart är jag någonstans? Höllik, på Hornslandet utanför Hudiksvall. Så välkomna, jag hoppas att ni hänger med ända till solnedgången. Tänkte jag skulle ta en genväg här borta. Det är ett smalt sund här, lite längre fram. Men det går så höga vågor och jag tror vattnet är lite högre än normalt, så får vi se om jag kan ta mig över där. Om jag varit här några gånger förut så ibland går det och ibland går det inte. Då får vi se hur det går. Ska vi se hur det här går. Ser inte allt för farligt ut. Jag hoppar över här när det var det värre, men får vara väldigt försiktig. Vill inte halka och ramla i vattnet med alla de här kameragrejerna med mig. Så, önskar mig lycka till. Here we go. Kommer väl bli lite blöt om byxorna längst ner, men det får väl vara så då. Använder jag stativet som ett stöd här. Jajamän! Ser ut att kunna gå det här. Men man ska inte ropa hej förrän man är över bäcken, eller vad brukar man säga? Ha! Det gick ju! Jag tar en ganska bra genväg där. Det tar typ 20 minuter att gå runt från andra hållet. Så, ja, bra! Då går vi vidare bort över där. Fantastiskt härlig dag idag. Jag kan verkligen känna att det är höst nu. Även fast det är sydliga vindar nu med lite ljummen vind. Jag älskar de här färgerna här bakom. Ljusgrönt och ljusgult.
Man ser ju verkligen att det är höst nu. Så luktar det lite svagt av salt, vatten och tång. Ja, det gäller att ta in alla de här små detaljerna. Ja, som ni ser, jag har äntligen fått mitt Nikon Z 70-200 zoom. Jag fick det för några dagar sedan, så jag har inte hunnit riktigt testa hur det är och så där med skärpan. Men det är mycket mindre och lättare än vad jag trodde. Det var en positiv överraskning. Det är jätteskönt när man är ute och går mycket och så där. Det är bra att det är lätt och smidigt. Och så har jag skaffat en 1,4-konverter också. Så jag kommer ända upp till 280 mm. Så idag kommer jag ta god tid på mig att testa ut det här objektivet ordentligt. Kommer röra mig här efter stränderna. Bortöver där i nordlig riktning. En till fin sandstrand bortöver där. Det är mycket fåglar i farten idag. Det är lite vadare här efter stranden och var någon havsörn som flög där uppe. Det är så spännande att ha det här objektivet. Man kommer så nära allting. Man kan ju filma fåglarna här på stranden. Det är jättehärligt. Jag tänkte jag skulle fortsätta norröver där. Längre ut på udden. Jag vet att det är lite fint där borta. Så kanske kan få lite fina bilder där borta. På en väldigt spännande plats här. Jag är liksom på, vad ska man säga, yttersta spetsen av Höllik. Det är som en rundning som man ser både åt norr och söder. Det som jag tycker är speciellt just nu här, det är ju horisonten här ute. Och så alla de här väldigt fina molnen. Så här kommer jag vara en stund och titta om jag hittar något fint. Snart kommer det jättemycket regn, så jag måste ta skydd här nu ganska snabbt under ponchon. Ett rejält regnväder som kommer där borta. Men det blir nog spännande. Jag ser vad det blir för ljusförhållanden, för solen kommer också här. Det kanske blir en regnbåge eller någonting här utåt havet. Jättespännande. Thank you.
vilken händelserik dag det blev idag. Med regn och vind och stora vågor och åska och till och med så det blev en regnbåge här ute på havet. Och nu håller solen på att gå ner också. Det är väl dags att börja gå tillbaka snart. Men det har varit en fantastisk dag här ute på Hölleks naturreservat. Jättekul att testa nya objektiv. Till och med så kunde jag ju fota lite fåglar och filma lite fåglar. Jag känner mig jättenöjd idag. Så får vi se om jag kan ta mig upp tidigt på morgonen imorgon i soluppgången. Jag avslutar videon här för idag så syns vi imorgon. Hej då! God morgon. Ja, som ni ser så är det ju stort sett fullt dagsljus här nu, så klockan är, ja, kan det vara 8:30 kanske. Så det blev sovmorgon. Tog på kraften och så mycket igår. Så tänkte jag skulle få sova lite längre idag. Tänkte jag skulle testa lite handhållet nu, för kameran har ju inbyggd stabilisering och så sen är det stabilisering inne i objektivet också, så det blir väldigt stabilt när man handhåller också. Och så har jag satt på konverten, det är bara den här lilla ringen här. Så då kan jag komma upp till 280 mm nu. Jag är fortfarande positivt överraskad av det här objektivet. Det är så himla lätt att jobba med. 70-200, det är ett väldigt stort zoomomfång. Så man kan ju använda det till väldigt mycket. Det är kul att ta lite testbilder bara, så jag har lite att kolla hemma på skärmen hur skärpan och sådär. Det är ju många gånger som man kan känna sig begränsad och hålla på med stativ och sådär. Så handhållet är ju fantastiskt om man kan lita på att det funkar. Tack så mycket för att du har kollat på den här videon. Jag uppskattar det väldigt mycket. Det kommer ju fler videos framöver när jag besöker andra ställen runt om i Sverige. Förhoppningsvis kan jag komma till Öland lite senare på hösten här. Och det blir väl en resa till fjällen snart också. Så tryck gärna på prenumerera-knappen så får du ett meddelande när det kommer upp en ny video. Om du har några frågor så lämna gärna en kommentar nedanför här. Så svarar jag så fort jag kan. Ja, som sagt, det var jättekul att du kollade. Så syns vi i nästa video. Och ta hand om det. Hej då!